Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal. Den här videon är lite 18 plus för att jag ska nämligen öppna det här. Den här har jag fått hemskickad ifrån M-shop och det är deras adventskalender. Och M-shop är ju alltså en butik som säljer sexleksaker och massor mer utav saker givetvis. Och de frågade om jag ville ha den här och jag sa let's go. Alltså nu har jag saker så jag kan vibrera mig till månen och tillbaka. Och sen tillbaka igen. Och sen förhoppningsvis dö där uppe i rymden någonstans. Och I'm very excited. Det här är till skillnad då från de andra 18 plus kalendrarna. Och jag vill verkligen poängtera att det är många som brukar säga det. Typ så här, ja men sex och samlevnad är inte någonting bara för 18 plus. Såklart inte. Såklart inte. Var ansvarsfulla där ute. Jag litar på att ni som är yngre som tittar på det här tar ansvar för vad ni tittar på. Med det sagt så är YouTube en plattform där sex och samlevnad pratar vi 18 plus. Så det är det som gäller liksom. Men det här är i alla fall en lite speciellare adventskalender. Jag har inte öppnat den än. Den är fortfarande hygiensilad på baksidan. Alltså att den är nu ska vi se här. Jag ska bara ha någonting att bryta mig in i den i. Nej men alltså att det inte är någon som har öppnat den då för hygienens skull. Det här är alltså en kalender med 4 luckor. Så det här är då till skillnad från de andra 18 plus kalendrarna som jag har öppnat. Och det är några stycken nu i det här laget. Så jävla snygg för övrigt. Det är, jag har öppnat båda Satisfyer. Och jag har även öppnat de andra två som säljs på Lyko. Så de finns där 18 plus. Och okej, så jävla fin eller? Alltså den är jättefin. Read me. Information och guide. Jag gissar att det här, här står det nog vad det är i. Så jag tänker att jag inte läser i den än. Men då i alla fall så tror jag att det här kanske är någonting för kalendrar där 24 luckor känns lite väl mycket. Antingen om du själv eller har en partner eller tillfälliga parters eller vad som helst så kanske 24 luckor känns lite väl överväldigande. Vilket jag 100% förstår. Däremot så tror jag att, som sagt återigen, jag tror att det är en jätterolig grej. Man behöver inte testa allting, man behöver inte använda allting. En del kan bara vara en rolig grej eller någonting som tänder er utan att ni behöver använda dem och så. Vill jag verkligen poängtera för. Och jag tror att det här är ett väldigt roligt koncept som väldigt många par kommer ha. Eller ensamma för den delen kommer ha väldigt kul. För det första så är det då 2 stycken saker här som jag ser. Det är så här, en Lube It och en Clean It. Och för er som inte har koll på det, som inte äger några sexleksaker eller tycker du vet så. Det är väldigt viktigt att ni är rena. Nu jävlar. Skärper du till dig i kalendern. Jag kan inte slänga fler. Jag har redan de andra som jag har lagt upp nu då nyligen. Jävlar vad jag har slängt saker i golvet. Nu får det fan räcka. Men det är otroligt viktigt att man håller hygienen på sina sexleksaker. Precis som du håller hygienen där nere vanligtvis. Och det är väldigt lätt att få infektioner och svamp och sånt om ni inte gör det. Så jättetrevligt tycker jag att man får en cleaner med. Och det är helt enkelt en antibakteriell spray. Många sexleksaker, läs på dem innan, det brukar stå väldigt tydligt. Går att tvätta med tvål och vatten. Håll givetvis koll på så att de är vattentäta och så, men ni förstår det. Tvål och vatten är en grej. Och sen har vi också fått en Lubricate It och det är en vattenbaserat glidmedel. Och jag vill verkligen poängtera det återigen för att jag tror att jag fumlade med orden lite för att komma runt ämnet lite i någon tidigare video. Lube är definitivt inte någonting bara för den som är torr utan någonting för alla. Jag skulle säga att om man inte är väldigt lätt våt eller så, så alltså med väldigt mycket, då kan alla njuta av det tror jag. Så jag tycker verkligen, har inte testat glidmedel så borde ni göra det. Det gör saker väldigt mycket lättare helt enkelt. Speciellt om man håller på med leksaker och sånt, men annars också givetvis. Superkul att de börjar med att ta med dem i alla fall. Jag vet faktiskt inte heller riktigt vad den här kostar, men skvärlig. Jag borde kanske ha tittat det återigen. Det kanske står här på deras Instagram. Nej. Jag gör det fan inte. Jag hade kunnat titta på deras till M-shops adventskalender. Godkänn alla. Den här kostar 995 kronor. Och det är väl en ganska OK prislapp tror jag. Hoppas jag. Vi får se vad som är. Nu hoppar vi in i den här. I lucka nummer 1 då i M-shops adventskalender. Så är det. Oh! Det här med att jag inte ska visa vad jag tycker är nice eller inte, men det är svårt att låta bli. Det här är alltså en ganska traditionell silikon rabbit. De har som små, jag kan inte säga ordet för den kvinnliga nervknuten så att säga.
då tar de bort videon. Jag har lyckats hittills att de inte har tagit bort videorna för mig. De har bara tagit bort annonserna på videorna. Ja, och den här ska ju då i någonstans, som ni förstår. Jag vet inte riktigt vad det är för märke, kanske är det deras egna märke. Jag vet faktiskt inte hur. Jag har aldrig handlat ifrån M-shop tidigare, men jag har förstått det som att det är väldigt populärt. Och sen är det då den klassiska laddaren med som ska ha långt in här. Så att den är ju vattentät säkert, det brukar vara så när det är en sån. Okej, okay, en liten rabbit. Spännande, spännande. Som sagt, jag kan vibrera mig själv till månen och tillbaka igen. Herregud, okej, okay, lucka nummer ett. Den där kan jag ha mycket kul med, både själv och med er partner. Eller någon annan. Lucka nummer två. I don't know what it is. Som sagt, det här är ju inte min jobbeskrivning. Det här måste ju vara någonting till penisen. It's a bat. Jag gissar ju att den här är till typ som en. Jag måste nog tjuvkika den här ändå, hörni. Första var i alla fall en rabbit som jag sa. 10 vibration modes. Turbo mode också om det har bråttom. Splash proof, okej. Okay. Du kan inte ha den under vattnet, men alltså ge typ badet, men du kan kanske duscha med den, I don't know. Det här är en The Space Stroker. Det är för att stimulera då det manliga könsorganet. Precis som jag gissade, fan vad jag bra. Runt den då helt enkelt. For solo or with a partner. 10 vibration modes, soft silicone, splash proofs, USB rechargeable. Jag har ingenting som ser ut som en penis här. Jag bara det här, men det var väl lite att överdriva kanske. Jag gissar då att det är, som sagt, min setting spray är väl kanske inte världens. Ja, kanske. En del kanske har, jag vet inte, vi ska inte prata om folks penis här. Där går gränsen, hörni. Du och jag är vänner, men där går fan min gräns. Ja, jag gissar i alla fall att den sitter fan bra i alla fall. Frågan är om man ska röra den eller om den bara ska sitta där och sen så ska man röra någon annanstans. Jag vet inte, kanske båda. Det står att den rekommenderas med en lubricant. That's cool. Okej, okay, okej. Okay. Mm. Lucka nummer 3. Oj. Vi har ju fått lite såna här handfängsel tidigare. Eller heter det handfängsel? Hand. Sånt som håller fast våra händer. De här verkar vara lite mer rejäla liksom. För det första så är det också en sån här med en liten piska på och en sån här liten tease som jag pratat om innan. Men de här går då alltså att sätta ihop så här tror jag. Och så kan man sitta fast eller så kan man hänga de här, alltså sätta fast de här i någonting. Men de här känns sjukt heavy duty. Till skillnad mot de andra som vi har öppnat i de andra kalendrarna. Så de kändes så här ganska flimsig. Inte allihopa och inte supermycket, men ändå ganska flimsig. Det här kändes som lite mer rejäla saker. Okej, okay, okej. Okay. Ja, vi ska inte prata om det mer. Väldigt nice lucka tror jag för väldigt många. Lilla ridspett. Okej, okay, lucka nummer 4 då. Jag ska se om förresten om det stod någonting speciellt om dem där. Faux leather handcuffs. Och puff spanker heter det faktiskt till och med. It's a puff spanker. Perfect combination with a whip and a feather. Faux fur, faux leather. Very cute. Låt oss se vad som är i sista luckan då i M-shops adventskalender. Det här har vi också fått i någon annan innan. Ja, okej. Okay. Nu ska vi se här. Jag ska bara ta ut den. Det här är alltså en... jag ska se vad det heter. Okej, okay, nu ska vi se här. Spoiler alert. No shit, Sherlock. Tiny Teaser Couples Vibrator. The Tiny Teaser heter den alltså. Och det här är då alltså en... man kan göra en massa saker samtidigt. För det första här är dosan. Så man kan starta den och stänga den. Men tanken är så att man ska, jag gissar att det är det hållet som ska in så att den ligger liksom på utsidan, insidan och sen partnern på det tror jag. Jag vet faktiskt ärligt talat inte. Men
när jag fick någonting liknande, inte riktigt en sån här, men någonting liknande i någon av de andra, så var det faktiskt en av er som skrev till mig privat och sa, det där är så sjukt nice, det borde ni verkligen testa. Remote control 10 vibration mode, den är också splashproof. Two powerful motors, så jag gissar att den vibrerar både här ute och ute på den här sidan. Eller ni ser ju inte, där och här nere. Spännande. Och det var innehållet i M-Shops adventskalender 2022. Alltså, här har ni ju då tre leksaker, två stycken, jag vet inte, vad ska man säga? Ja, det är också leksaker, men ni förstår vad jag menar. Tre vibrerande grejer och en sån här, tillsammans med rengöringen och loven. Jättebra kalender tycker jag, om man vill börja någonstans och känna att 24 luckor är lite mycket. Plus att här är det ingen utfyllnad, ingen fuss, fast liksom. Perfekt söndagsaktivitet fram till jul, hörni. Det tycker jag definitivt. Jättefin kalender, tack så mycket M-Shop för att jag fick den utav er. Jag ska definitivt läsa på lite mer i min lilla kalenderinstruktion här. Som ni förstår så kommer ni ju inte få någon recension på de här grejerna. Men jag lovar att om ni skriver och frågar om någonting specifikt, så ska jag svara om det är så att jag testat det. Tack för att du kikade.